En annan komponent jag tänkte visa som hastigast är en radio button. Radio buttons fungerar så att i en given grupp radio buttons kan den bara ha en button markerad samtidigt. Och i det här fallet så har jag valt att placera alla de här tre radio buttons arna i en och samma grupp. Precis som tidigare, de här finns under vårt components-fönster. Och man markerar en av dem och tittar på i properties till höger. Så har vi våra parametrar här och där har vi vårt gruppnamn. Och här måste vi ange exakt samma namn för alla de här tre radioknapparna. Vår label är precis som tidigare vad vi vill ska stå på vår radioknapp. Här har jag valt av bild 1, bild 2 och bild 3. Och sen måste jag också ange ett value som är, vad ska man säga, det värde som Flash arbetar med framförallt lite grann bakom kulisserna. Så vi har alltså grupptillhörigheten, vi har vår label och vi har vårt value. Och om jag då går in och tittar på vår kod. Den här koden kommer att se ut till stor del som koden för vår combobox gjorde, men med vissa skillnader. Och den första skillnaden är att vi kommer att arbeta mot de här knapparnas grupp och inte knapparna direkt. Knapparna har fått instansnamnen RB1, RB2 och RB3 i det här fallet. Och genom att skriva knapparnas instansnamn .grupp så kommer vi åt hela gruppen med knappar. .add event listener. Och det är en event change ute efter precis som tidigare. Och sen skriver vi radio button funktion. Och då ställer sig vän av ordning frågan, skulle jag kunna skriva in vilken som helst av knapparna här? Radio button 1, 2 eller 3. Och ja, det kan ni, eftersom alla de här knapparna tillhör samma grupp. Så länge ni skriver en av knapparna .group så når ni de här knapparnas grupp. Sen skriver jag min funktion, RB-funktion. Och som tidigare i bildspel.goToAndStop. Hur kan jag nå vilka av de här radioknapparna som är valda? Jo, RB1, en av knapparna vilken som helst. Vill komma åt knapparnas grupp, .group, .selectedData. Och det är allt som behövs för att det här ska fungera. Och nu när jag klickar i dem här så ser ni att mina bilder ändrar allt eftersom.